Operation avslöjar socialtjänsten vad hälsade alla världens medborgare. Via Anonymous, det här är en mycket viktig operation som först började i USA, men mycket snart kom det till vår kännedom att socialtjänsten för våra barn och ungdomar är korrupt. Inte bara i USA men också i flera andra länder runt om i hela världen. Och nu har vi hört talas om Sverige. Socialtjänsten bryter isär familjer, men också hämtar oskyldiga barn som är perfekt lyckliga i sin familj för ett liv i misär. Dessa barn som blir satta på barnhem, stängda institutioner eller familjehem har då en högre risk att bli misshandlade eller att ingen tar hand om dem på samma sätt som deras riktiga familj. Barnen som aldrig använt medicin när de bodde hemma blir nu tvingade att använda mediciner. Och andra barn blir inlåsta på behandlingshem utan någon som helst laglig orsak och får inte gå i skolan. Vilket är emot mänskliga rättigheter, barnens rättigheter och lagen om skolplikt. Vi har också hört att socialtjänsten vill ta ifrån barnen mobiltelefonerna så att dessa barn inte kan lägga ut saker på internet. Så att dessa sataniska anställda av socialtjänstmaffian kan hålla dem under sin kontroll. Dessa stackars barn utsätts också för större risk att bli sexuellt utnyttjade av dessa rovdjur som ex, familjehemsföräldrarna, socialarbetarna eller ett mycket äldre barn. Flera barn försöker rymma bort från familjehemmen för att de vill komma tillbaka hem, men när de kommer barnens flykt blir de istället straffade och blir placerade på hemska behandlingshem där de inte har några mänskliga rättigheter. Socialtjänsten kan bryta lagen gång på gång. Några av dessa barn hamnar sedan i händerna på polisen, sex traffickers, eller dör i händerna på socialtjänsten genom att de blir ignorerade av socialarbetarna, familjehemmet eller behandlingshemmet när de känner sig sjuka eller blir misshandlade. Sverige tar emot mycket ensamkommande flyktingbarn. Det är oroväckande att er socialtjänst har makten att omhänderta barn som inte ens är medborgare eller har asyl, bara för att ni ska kunna hålla igång er verksamhet av barnskidnappning. Vi har utrett olika fall i USA, Nederländerna, Frankrike, Tyskland, Belgien, Australien, Kanada, Norway and Sweden. Alla dessa länder har en sak gemensamt. Child Protective Services hotar barnen, familjen och mänskliga rättigheter. Dessa barn förlorar allting de har, deras familj, kompisar, identitet, modersmål, deras kultur. I många fall vi har sett slits barn ifrån sina hem under falska motiv. Det verkar som om socialtjänsten maffia manipulerar fakta i dokumenten så att de kan ta barn från sina familjer och så att hela organisationen kan gå med vinst. Familjerna som är offer blir för kidnappningen får ingen rättvis rättegång. Domarna och advokaterna vet redan om problemet. Nu är det här meddelandet direkt ämnat till dig. Socialtjänsten maffian och era korrupta socialmedarbetare som manipulerar dokumenten om dessa familjer. Era handlingar har allt för länge varit dolda för samhället ostraffade. Den här pengatvätten måste komma till sitt slut. Vi frågar FBI och Interpol en gång till om en utredning för Child Protection Services i alla dessa länder. Och också att undersöka den Janne Vana Van Tandbrink-fallet i Nederländerna inkluderat med stället där dessa två syskon är på som drivs av två FD-poliser. Detta fall har blivit ignorerat av alla socialtjänstmyndigheter i Nederländerna. Familjen Van Tandbrink har blivit terroriserad av korrupta poliser. Det verkar som det finns kopplingar mellan pedofiler och socialtjänsten inkluderat poliserna som misshandlar minderåriga. Vi frågar också riktiga journalister om att publicera sådana här historier. Och det här fallet har blivit ignorerat av alla i mediebranschen. Om ingenting händer, kommer vi avslöja socialtjänsten bit för bit. Och för alla er som stödjer detta, så jobbar vi också på en stor internationell protest som går under namnet Snabela Operation Exposebis, den 1 juni 2016, på den internationella dagen för barn. Vi frågar offer för detta och även medborgare i hela världen att gå med i vår kampanj. Det är hög tid att visa socialtjänstmaffian att deras illegala handlingar inte längre kan tolereras. Vi är anonyma, vi är en legion, vi förlåter inte. Vi glömmer inte internationella operationen, avslöja socialtjänsten har inletts. Socialtjänsten, ni borde ha förväntat oss.